procentsats så tror jag att det är cirka 70% av de som går ut använder droger. Jag tror att många så här, kändisar finns som tänker så här, typ, men fuck it, jag kan göra det liksom. Jag är artist, jag är kändis. Det är inne nu med droger. Och det är inte bara bland kändisar det går runt droger, det är bland alla. Är du en hundningsficka? Ja, som alltid. Antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. Det här är den plats i Sverige som kanske mer än någon annan förknippas med droghandel. Jag står just nu på Sergels torg i Stockholm och det är här vi är vana att se tunga narkotikamissbrukare hålla till. Men det finns en annan sida av narkotikan. Det handlar om yngre, om tonåringar som tar droger varenda helg och som ofta leder till tungt missbruk. Det finns också den sidan som handlar om det vackra folket, om så kallade kändisar och artister som tar narkotika. Det vackra, knarkande festfolket. Välkomna till TV3 Dokumentär som ikväll ska handla om den nya knarkvågen. I den så kallade kändisvärlden förekommer en hel del knark. Men det är få som erkänner, om ens några som erkänner att de använder narkotika. En av dem som har erkänt och har sagt att han är beredd att berätta allt för oss, det är artisten Ken. Ken går in i rummet och svingar sina dreads. Ken har blivit lite av artist-Sveriges svarta får. Han har rökt marijuana sedan 11-årsåldern och skapat flera skandalrubriker. Bland annat har han gripits av polisen med narkotika i blodet och dömts för narkotikainnehav. Men hur är det idag om du röker? Då gör du det. Alltså jag röker väldigt, väldigt mycket fram till ungefär för 10 månader sedan. Så rökte jag väldigt, väldigt mycket. Eller typ ett år sedan ungefär. Och då sen när jag hade fått mina barn och sådär. När jag fick mitt andra barn så drog jag ner väldigt mycket på mitt rökande. Det händer ibland liksom. Det händer. Jag kan inte förneka att det inte händer. Men jag röker absolut inte lika mycket som jag gjorde förut. Vägen tillbaka. Jag är bränd och börjar drunkna. Gå tillbaka till dagen då allt börjar funka. Nu ska jag stå kvar för evigt. Grammyskalan. Enligt polisen så hade du marijuana i blodet när du greps. Efter slagsmål. Men så var det inte, säger du, eller? Jo, alltså, jag hade det i blodet. Hade jag. Mm. Men alltså, jag hade inte gjort någonting den kvällen. Det hade jag faktiskt inte. Och en av anledningarna till att vi var väldigt liksom, högljudda, det var för att vi söp bara. Liksom. Mm. Vi gjorde inget annat. Vet. Blandar man så brukar man inte ofta vara så. Det är när man bara super som man blir så väldigt aggressiv. Och, liksom. Och jag känner att jag var det. Liksom. Jag var rätt aggressiv. Jag var full. Liksom. Jag var berusad. Med Grammyskalan. Ser man folk ta kokain? Ja. Andra droger där? Ja. Stora artister. Sveriges hopp, Sveriges musikelit. Laxningar, det är på allvar. Skit för pengar, tjäna och fredtar. Jag lärde mig att snatta innan jag var 10. Var beroende av tobak. Kokain, ecstasy och marijuana, det är det mesta. Det vanligaste. Syra vissa också. Syra? Nu får du berätta för mig vad det är för något. Syra, en liten pappersbit med en droppe syra på som lägger på tungan. Mm. Och det här är vanligt då? Ja, till Sverige. Mm. Jag tror att droger är nog vanligare än musik bland musik. Jag har suttit och rökt och gjort andra saker med schlagerartister. Förstår du vad jag menar då? Alltså schlagermänniskor, om man pratar om sådana typer av artister. Artister som i dina ögon kanske är, förstår du, ger dig lite tårar när du går hem och sätter dig med din man och förstår du, framför elden. Och sådana typer av artister, förstår du, när de spelar in de där lådorna sitter de och knarkar, förstår du? Och vi pratar inte bara om artister heller, vi pratar om andra offentliga människor i Sverige som kanske inte just är musiker, fast ändå är väldigt offentliga, som håller på grovt mycket alltså. På fester där du alltså, är vi pratar, eller? Vi pratar om allt från journalister till politiker. Till ämbetsmän, till artister, producenter, allt. Som du har sett. Men samtidigt också, alltså jag kanske har sett lite mer av det än andra artister. På grund av att mina vänner, många, alltså inte alla mina vänner, men många av mina vänner säljer droger i dagens läge. Det gör de. Jag kan inte heller förneka. Mm. Förstår du? Många av mina vänner säljer droger, många av mina vänner, förstår du, hämtar in droger till andra folk. Kanske en vän, kanske en släkting. Det du hittar på vägen kan bli din väckning. Dagen kommer, njut av varje stund. Pumpa stereon och låt mig stanna en sekund. Skulle jag nämna vissa namn som jag vet är i princip drogberoende så skulle det mörkläggas direkt. Men jag kan lova dig, om du skulle säga det nu, in i min kamera här, säga namn på kända offentliga svenska personer så kommer jag visa det. Mm, jag vet, därför jag inte säger det. För att om jag skulle säga det så skulle hela den intervjun falla. Och då skulle alla i Sverige se mig som en dum knarkande liten neger. Varför då? Bara för att de artisterna gör inte sånt. Förstår du? De artisterna, de gör inte sånt. Det ingår inte i deras natur. Det ingår i min natur, det ingår inte i deras natur. Så då är det bara jag som snackar skit. Men om jag säger att jag tror på dig, för det gör jag när du berättar det här. Jag tror säkert att du tror på mig. Och när kameran var av en liten stund, då sa du namnet på flera kända, väldigt kända personer till mig. Men du vill inte säga det när kameran är på? Nej. På Stockholms restauranger flödar knarket. En ny chockrapport visar att personalen på många krogar ser narkotikapåverkade gäster varje kväll. I kampen mot knarket har kändisarnas favoritställe, Spy Bar, infört stenhård övervakning av gästerna. Alla som besöker nattklubben blir skyddsvisiterade i entrén.
Och det har vi som villkor för att få komma in. Och sen har vi ju kameror så att säga här uppe. Vi har två kameror. Det är en på den sidan, på vänster sida. Och sen har vi en på höger sida. Som gäst så kommer man in den här vägen. Och blir det alltså, man går igenom den här metalldetektorn. Och vad vi söker efter, det är vapen, om det går, narkotika. Fotomodellen och barendeltagaren Sara Thun kom från Lilla Fällingsbro i Västmanland. Direkt in i Stockholms drogliberala jetsetliv. Ja, men från det att jag flyttade från Fällingsbro då, så blev det ju att man fick en del inbjudningar till fester och man hamnade i VIP-rum ganska ofta liksom och var med i svängen om man säger. Så man såg ju en del. Droger här i Stockholm, det har blivit mer som, alltså man, istället för att dricka alkohol så tar man en drog istället. Ungefär lika vanligt, sen är det olika grupper. Och drogerna flödar ju i de grupperna där det finns mycket pengar. Om man sitter i ett VIP-rum så är det ju liksom skytteltrafik till toan. Det är ju så uppenbart att om 3-4 stycken går in på toan liksom, det är inte så vanligt i vanliga fall liksom, så förstår man att ja, där händer grejer. Här är Spybars toalettkorridor. Vi börjar med herrtoaletten. Och du ser, det är öppet här va? Det är bara för att vi ska kunna ha koll på så att det inte sker någon narkotikaförsäljning eller något annat. Vi har ju en kroggrupp och så som jobbar dolt civilt på krogen och även öppet civilt på krogen. Och vi ser det här varenda pass, att folk går in på toaletten, snortar kokain. Två killar går in på toaletten, kommer ut efteråt, torkar sig om näsan, kollar så att det inte sitter någonting under näsan. Väldigt tydliga tecken, vi kan läsa av hur de sedan då beter sig ute bland de övriga gästerna. Och sen har ju du även den kameran där borta va, som är ganska dolt. Det är den kameran. Så att alla som passerar den metalldetektorn får vi en hel bild på den personen. Ja, här har du bilder från några olika kameravinklar. Och här har alltså polisen tillgång till att de kan sitta och om de vill spana eller om de vill gå igenom bandet då från någon händelse som har skett. Det är intressant att man står flera timmar i kö för att komma in på krogen och när man väl har kommit in då vill man ut så fort som möjligt för det finns droger i bilar på utsidan. Droger i bilar på utsidan? Kan du berätta om det? Ja, man dockar ju narkotika ofta på utsidan och då måste man ut och hämta nytt. Mm. Man kanske inte kan sälja till någon som vill ha, då måste man hämta i depån, skafferiet. Langare, det finns det hur många som helst. Och det är inte de här som går nere på Stureplan och eller går nere på Plattan liksom och är helt neddrogade. Det är absolut inte langarna, utan det kan vara den finaste adelspojken, eller vem som helst, det kan man aldrig veta. Har du någon gång hört eller själv blivit erbjuden i branschen, alltså från skivbolaget och så vidare? Förekommer det? Ja. Från skivbolaget också? Ja. Någon som har erbjudit sig att hämta koks eller? Jag åkte utomlands en gång. Mm. Så när jag fick nycklarna till hotellet i kuvertet så låg den liksom på som marijuana. En sån som jag fick av skivbolaget liksom. Jag har hört rykten och jag vill inte tro att det är sant. Det som däremot tycker jag skrämmer mig lite, det är när vi tar upp såna här rykten med skivbolagen så blir de förbannade och ber oss fara till varmare trakter och inte lägga oss i vad problemen de har. Sen kan vi gripa den här artisten dagen efter då, ett sönderslaget hotellrum och möblerna ligger på gatan och tvn och alltihopa ligger i småsmulor nere på trottoaren och de liksom får sina händer och har inget ansvar. Visst har de ett ansvar. Kan man säga att det finns en stereotypisk langare? Hur ser en langare ut i Sverige? Den typiska langaren egentligen är ju en kille eller tjej som själv använder droger lite lagom. Använder droger för eget bruk och delar med sig av sitt överskott. Langarna och de så kallade partyknarkarna är ofta experter på att visa upp en snygg fasad. Men ofta är det just en fasad. Det här är polisens bilder från en lägenhet i Stockholms finare kvarter. Här bodde en respekterad egen företagare i mediebranschen. Han var ung i 30-årsåldern och utåt sett ordningsam, men också haschmissbrukare och langare. Jag höll på ett halvår, låter som en kort tid, men jag knarkade väldigt intensivt. Jag har provat allt utom heroin. 26-åriga Kim tillhörde det vackra och så kallade partyknarkande festfolket. Under den här perioden så jobbade jag som fotomodell också. Och
den största varningssignalen jag fick där var väl att jag tog en ecstasy-tablett en kväll och vaknade upp dagen efter, skulle på fotografering och var fortfarande hög. Jag åkte till jobbet, till studion och tycker att ja, det syns inte så mycket. Jag kände mig lite småfull, tänkte jag. Men alla där märkte det, som omkring det, stylister, fotografer och mera. Men det var ingen som sa någonting, för det är ganska vanligt vid modellvärlden att man använder narkotika. Så de fick lägga mig på golvet, fotografen fick ställa sig ovanpå mig för att ta kort. Och jag fick inte kolla in i kameran, jag fick kolla åt sidan på grund av att jag var så påverkad. Sen tog de ett foto när jag kollade rakt in i kameran. Och det fotot fick jag och då fick jag en chock. För det är verkligen så man ser ut när man är hög. Man ser inte sig själv som en narkoman eller en party, när man partyfrågar. Man gör inte det. Man ses, man känner sig, man tycker att man ser fräsch, att man tvättar sig, man duschar, man borstar tänderna och fixar håret. Men i och med att man blir så fruktansvärt hög så svettas man ganska mycket. Det är ju kemiska substanser i kroppen. Kroppen sväller upp eller tvärtom, du går ner i vikt. Och ögonen ser annorlunda ut och du rör på käkarna. De här små tixer man får. Det är väldigt vanligt. Det som fick mig att sluta var det att vi var ett gäng som skulle ta det lugnt och vara hemma hos en kompis ute i Älta. Och dagen före hade jag tagit ecstasy. Och det tar ett par tyngd innan det går ut med kroppen. Så att jag började röka hash. Och det var första gången jag rökte hash. Så jag rökte 2 hela cigaretter fulla med hash. Och fick en så kallad, på knarkspråk då, en snedtripp. Där jag började hallucinera och blev nästan psykotisk. Och trodde jag kunde flyga. Fick hoppa ut genom balkongen och fick hålla fast mig. Jag fick en rejäl panik i det hela. Och så bestämde mig för att sluta. När jag rökte så mycket så... För det första musiken blev aldrig riktigt som jag ville liksom. Hur då menar du? Nej, men förut när man rökte mycket, då kunde man gå in i studion. Då lät allt så jävla perfekt och det lät grymt och man var flummig som fan och rökte och rökte. Sen när man gick hem och dagen efter när man lyssnade på låten så lät det inte så jävla bra liksom. Många ser sig själv som partyfestande, men egentligen så är de beroende, om man säger så. De man minst tror, det är oftast de som är värst. Jag tror att det kommer spridas, jag tror att det kommer komma mer och mer på vanliga små ställen också liksom. För att det börjar bli så vanligt så att det är som att dricka ett glas vin liksom. Ja, det är läskigt. Det är läskigt faktiskt. Under 70- och 80-talen så såg de avlidna missbrukarna ut så som de flesta föreställde sig att en avlidna missbrukare ser ut. Det vill säga utmärglade och med fullt med stickmärken på armarna, smutsiga kläder. Under 90-talet så har det gradvis tilltagit med en annan kategori avlidna narkomaner, nämligen unga, fräscha, vältränade, brunbrända personer som ingen i första ögonkastet skulle föreställa sig vara narkoman. Om jag hittar en 14-årig tjej som går på heroin så kan jag lätt räkna ut att hon håller på med annan narkotika ett bra tag. Och det är sånt jag har börjat se på senare tid. 14-16-åriga tjejer, killar som hamnar i heroinet. Och det är riktigt allvarligt. Heroin är ju faktiskt det värsta. Om man vill testa någonting, då får man helt enkelt vara... Ja, man måste vara beredd att testa. Och man måste ju ha vetskapen att det kan hända att man snöar och det kan hända att man mår dåligt. Men jag tror att det är väl lite risker man tar helt enkelt. Det var mest att man ville tjäna lite pengar. Lite extra pengar, det är alltid kul att ha. Det var inte något som jag behövde för att finansiera mitt eget missbruk eller mitt eget användande. Knark håller på att bli lika vanligt som alkohol bland ungdomar idag. Och de flesta har lätt att få tag i narkotika. Polisen har svårt att få stopp på handeln och knarket inom till exempel ravekulturen är fortfarande ett stort problem. Vi kommer inte att göra några konstiga här utan vi åker in, åker fram, ställer bilarna utanför entrén. Sen går vi bara in genom urentrén. Polisen. Va? Polisen. Fenomenet ravefester, det finns ju kvar och det har bara skrivits mindre om det i media.
det har förändrats i något. Docklandstiden är det som folk känner igen mest. Där förekommer fester fortfarande, i princip varje helg. Men de har ändå blivit lite mer ordnade med ordningsvakter och mindre narkotikatillgång. Tja! Välkommen! Vilket jävla stress på det här, vad fan liksom! Kom igen liksom! Däremot så har man börjat arrangera mera illegala fester, undergroundfester där man annonserar på nätet, på lite halvhemliga hemsidor eller mailinglistor och presenterar då en plats och en tid någonstans på fredag eftermiddag, och sen kör man igång festen på kvällen senare. Så att man försöker hemlighålla det här för att undvika att polisen kommer dit. Kommer inte polisen dit, då blir det en bra fest helt enkelt. Då kan narkotikan flöda. Det här är några ungdomars egna bilder på väg till en av de hemliga rejfesterna. Ingen av festdeltagarna vågar ställa upp på en intervju framför kamera. Vad för då? 4. Är det en hönningscykel? Ja, som alltid. Vad är det för någonting? Vad sa jag? Vad är det för någonting? Det är inte sprit i alla fall. Leon. Leon? Vadå Leon? Alltså som Leon-filmen Leon, eller vadå? Fan menar du egentligen? Vad fan menar du med Leon? Ja, jag undrar också. Eller Leon. Att leendet ska vara på liksom. Leon. Kanske så då? Ja. Fan, det är liksom... Det är liksom jag associerar till fria tolkningar liksom. Fria tolkningar. Leon. Fan, keep on smiling liksom. Ja. Fan, det tycker jag var ganska bra nästan. Mm. Kallas för Braja i folkmun. Klippan hövding, lite 60-talsstuk liksom. Det värmer, det är gott, det är mysigt och fan, det är brunt liksom. Ja, så blir man god och glad. Blir man god och glad också. Nej, bättre kan det inte vara liksom. Enligt den senaste undersökningen har en av 10 elever i 9:e klass någon gång testat narkotika. Och då rör det sig oftast om cannabis, hash eller marijuana. Men ecstasy är den narkotika som allt fler tonåringar börjar använda. Det är också den drog som mest förknippas med ravefester. En tablett som innehåller bland annat LSD och amfetamin, så kallat uppåtchack. Och det här gör också att man lurar kroppen att vara vaken i flera dygn i sträck. Vanligt är att flera olika droger blandas. Alkohol, ecstasy, kokain och även heroin. Mattias tillhör ravekulturens inre krets. Varje helg så går han på olika ravefester. Vad tror du är de vanligaste fördomarna när det gäller ravefester? Jag tror de vanligaste fördomarna är att folk säger att det förekommer väldigt mycket knark. Och i och med att de använder just ordet knark så tänker inte folk på vilka droger det är. Utan jag tror många tänker på att det är ganska mycket tunga missbrukare. Alltså jag tror många tänker, när de hör ordet knark, då är det många som tänker på modell heroin och sådana saker. Men jag inte tänker alls... inte på det. När jag hör ravefest och knark, då tänker jag på ecstasy. Ja. När det gäller är inte ecstasy knark då? Jo, det är helt klart, helt klart. Men det är många som har, när man får höra knark och många tänker att det, de tänker knark, det låter så tungt. Och då låter det mer, det låter så väldigt, väldigt negativt. Men när man pratar om kanske ecstasy, det har ändå många hört som en drog. Men det finns ändå någonting positivt i det. Så ecstasy, det är ju ett mer positivt namn än om jag säger att jag har varit ute och knarkat. För det låter ju som att då har man börjat gå ner sig. Jag har alltid gått på rave, jag gillar den musiken. Så att redan från början så var jag i kontakt med droger, men jag sa ifrån och accepterade dem. Men i och med att jag hade provat nu så tyckte jag var så häftig känsla att få en sån bra fylla. Så jag drack lite alkohol en annan gång, 2 veckor efteråt tror jag, och tog en ecstasy-tablett och blev jättehög. Och då förstod jag att det här är narkotikan. Och det tyckte jag kändes jättehäftigt. Just den här känslan av att man är glad, man älskar alla, att musiken blir så intensiv. Alla känslor, varenda beröring, allting. Och jag hade aldrig upplevt något liknande förut alls. Ecstasy has been a club drug because people become very social with this drug. They feel that they become more outgoing. They feel love around them. There's great empathy. After the drug was worn off, hours later, days later, there are negative states. Jasmine Hurd är en av världens ledande forskare när det gäller drogers effekt på hjärnan. Ecstasy påverkar signalsubstansen serotonin, vilket bland annat kan leda till depression.
And this is 7 years after ecstasy. And there is regrowth, but it's not back to normal. And this is 7 years after ecstasy. Det började bli så att jag blev mer och mer sur, tvär, ville vara i fred. Min dröm var att jag kunde gå på en klubb och vara hög. Och sen så ville jag gå hem och se på musik och ta ännu en ecstasy-tablett för att bara koppla av lite på musiken och bara följa med i musiken. Så kände jag mig bara väldigt apatisk mot allting. Jag gick runt en dvala bara och gick och shoppade kläder till helgen. Drog en djup suck och så på ballader hemma och väntade på att nu kan helgen komma någon gång. One of the most adverse effects actually, and I should say even acutely, is hyperthermia. Ecstasy is known to cause a sharp increase in temperature. And this is potentiated by the fact that ecstasy is often taken in these rave parties, which is in a warm room. The person is dancing, which also increases body temperature. And this hyperthermia leads to brain damage and also destruction of muscles. Och när det här väl har satt igång, då blir det störningar i alla möjliga balanser i kroppen. Blodet börjar levra sig och skelettmuskulatur kan börja lösa upp sig, som man får ut muskelproteiner ut i blodet som i sin tur träffar till njurarna, som gör att man får en akut njursvikt etc. etc. Till slut så sviktar alla organ och det leder till döden. Vi har ju dödsfall nu i Sverige, ett par stycken, som är tragiska. Vi har flera dödsfall i Norden och vi har väldigt många i England som visar på de här hypertermin då, när det skenar iväg. Och i ett fall här som var i Stockholm helt nyligen, en ung kille då tar ecstasy. Kamraterna ser att nu håller det på att hända någonting. Man packar in honom i blöta, våta handdukar för att få ner den så att säga konstgjorda febern. Man lägger honom i badkar, man packar honom i is. Allt för att få ner temperaturen. Ambulans kommer till plats. Det skenar, förloppet går inte att stoppa och det är kört. Han dog? Han dog. Man vet ju om de flesta riskerna. Det vet man ju om. Men pratar man om det, att det var inte så länge sedan så dog en kille som var 19 år just på grund av att han kokade ihjäl. Mm. Pratar ni om det? Pratar man om sånt? Det beror på, jag menar, om jag har ju absolut ingen aning om den där 19-åringen var eller var han bodde någonstans. Och jag känner ju honom ärligt talat inte. Så att jag känner att jag har svårt att riktigt känna någonting där. Upplever du som att drogerna är ett problem på festerna? Nej. Eller är det bara positivt? Nej, alltså jag anser inte att det är ett problem. Och de som använder drogerna, de har alltså måndag till fredag så jobbar de. Och de har ett jobb liksom. Och de sköter sitt jobb. Och så går de ut på festen och, ja, eller på helgen och festar då, precis som någon annan kanske går ut på krogen. Föreställningen att sporadiskt missbruk är mindre farligt än ett mer etablerat missbruk får nog liknas vid en myt. Det är från våran horisont väldigt vanligt med personer som är just sporadiska missbrukare, kallas för partymissbrukare, just att de avlider. Paradoxalt nog så kan det vara så att det är en större risk därför att det är svårt att förutsäga vilken tålighet man har för de olika drogerna. Dessutom så är det inte alls ovanligt att de som använder drogpressetet blandar olika droger samtidigt. Och det kan också leda till svårförutsägbara konsekvenser med döden som följd. De flesta ungdomarna ligger i riskzonen eftersom det är så tillgängligt nu med narkotika. Sen spelar det inte någon roll var man kommer ifrån för samhällsklass, utan det finns överallt i alla skolor. Och det som kan se lite olika ut är ju tillgången på pengar, vad man har råd att köpa för knark och hur mycket man har råd att köpa. 18-årige Johan är uppvuxen i ett av Stockholms mest exklusiva områden. När han var 16 år började han testa olika narkotikapreparat och dessutom langa till skolkompisar. En del av de som jag sålde till gick i skolan, samma skola. En del på andra skolor som man kände bara, och andra kompisar också. Men hade du med det här, alltså i skolväskan till skolan? Ja. Till gymnasiet? Ja. Var du aldrig rädd för att åka fast? Nej. Varför inte då? Ja, men det är ingen som... Jag menar, myten hos vuxna, lärare som föräldrar, är att knarkare ser ut på ett visst sätt. Och jag stämmer inte in på det där sättet. Och det är ingen som skulle få för sig att jag skulle hålla på med något sånt där om man bara tittade på mig. Du ser ut som en vanlig skolpojke. Precis. Och det har jag alltid vetat. Så därför har jag aldrig varit rädd att någon skulle börja fråga mig om vad jag hade i väskan. Men hur gick det till då första gången du sålde? Vad fick du det ifrån? Den som jag brukade köpa av, han frågade mig om jag ville ha med någon gång. Om jag ville börja sälja. Det var någon kille du handlade av.
Var det någon kompis eller skolkamrat eller? Nej, det är en kompis kompis om man säger så. Det är inte någon som jag kände sen tidigare. Jag var aldrig beroende så, men vissa veckor kanske man rökte varannan dag eller mer. Och andra veckor kanske man bara rökte någon dag. Men märkte inte dina föräldrar det alls? Du bodde hemma vid den här tiden hos mamma och pappa. Ja, nej, de märkte ingenting. Jag tror att de blundade ganska mycket för signaler som sändes ut. Vilka signaler då? Men om man kommer hem och sitter och har världens uppsprängda pupiller och röda ögon och sluddrar och inte kan ta i gaffeln och kniven när man ska äta riktigt, så är väl det ganska tydliga signaler på att någonting är fel. Men jag tror inte att vuxenvärlden vill se det hos sina barn. Jag tror att de blundar för det. Så länge de kommer hem så tror jag att många struntar i hur de ser ut eller mår. Men det jag mest tänker på, det är om man, vad som hänt med dem som man sålde till. För de har man ju tappat kontakten med helt. Du är rädd för att det kan ha gått snett för dem? Ja. Vad skulle du vilja säga till dem som är i den situation du var för ett tag sedan, som langar idag på skolor? Jag skulle vilja säga att de inte bara ska tänka på sig själva, utan vad som händer med dem de langar till. För de vet inte vad som händer. Folk kan snea, speciellt om de säljer E. Folk kan torka ut och dö. Det är inte värt att tjäna liksom 100-150 spänn på en tablett till den killen om han dog för det. Det är ett jävligt litet pris för hans liv i sådana fall. Just antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. För jag levde... 24-åriga Alexandra missbrukade narkotika i 10 år. Hör hennes berättelse om en stund. Så att jag tror att hade jag inte stoppat det där det tog stopp då, så hade jag säkert blivit järnslagen. 24-åriga Alexandra som bor i Norrköping började med hasch redan i högstadiet. Men skolan upptäckte inget, trots att Alexandra gick ner sig mer och mer. När du tog studenten då, vilka droger använde du då? Nej, men då var det ju hasch och tabletter, bensin och amfetamin också. Vi kommit in då. Och ändå klarar du på ytan i alla fall gymnasiet. Amfetaminet var inte så att jag gick på det varje dag när jag gick i skolan. Det var ju mer på helgerna, om man säger. Men hasch kunde jag röka på dagarna och så. Men det hade ju blivit så normalt för min kropp också. Så att det var inget, jag blev ju inte så... Liksom första gången jag rökte hasch så blev jag ju, kunde jag inte kontrollera mig själv. Men det var någonting man lärde sig efter ett tag sen. Tabletter sa du? Vilken typ av tabletter? Ja, det kunde ju vara Sobril eller Rohypnol eller sådär. Något som man blandade med alkohol liksom. Ibland. Eller tog efter att man hade tagit amfetaminet för att kunna sova och sånt där. Det här med droger och alkohol var någonting jag skyddade ganska mycket ändå. Så att jag var ju väldigt noga med när jag skulle gå hem. Så att de inte märkte någonting. Och ändå sköta det här yttre. Gå till skolan och se till att man inte fick något läraren ringde hem och sådana saker. Mm. Men märkte inte lärarna i skolan någonting då? Nej, faktiskt inte. Eller ville de inte märka heller? Ja, ibland tror jag också att det är lite så. Att de inte ville märka eller också så märkte de faktiskt ingenting. Man blir ganska duktig på det där efter ett tag. Och är det människor som inte... Har med droger att göra eller den bekantskapsgränsen, så är det ju inte så lätt kanske att se att någon är påverkad. För att liksom, jag rökte inte så pass i skolan, så jag har varit alldeles bakom flötet liksom då. Vad tror du hade hänt om du inte hade börjat på den här behandlingen? Jag tror nog faktiskt, antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. För att det var väldigt nära i du slutet. Tror det? Ja, det är nästan helt 100 på det faktiskt. Att jag hade varit sprutnarkoman, och jag har säkert provat heroinet också. För jag har ju varit tur som inte har gjort det. Jag har ju levt med många heroinmissbrukare. Jag har ju varit väldigt nära människor som har missbrukat sprutor och heroin. Det var ju jättenära, alltså sista tiden bara. Det var ju bara en tidsfråga innan, om man säger. Så att, och jag var väldigt nyfiken på det, så det är jag helt 100 på. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. Om du jämför de senaste åren, är det lättare idag än för, say, 7 år sedan att få tag på? Ja, verkligen alltså, absolut. Det finns så många i den här stan som vill liksom tjäna pengar på att sälja droger och... Men är det du kommer från en väldigt liten ort. Mm. Du liksom, tror att det är så på andra ställen också? Att det finns droger även om det är 12 000 invånare? Ja, i Söderköping. Alltså där jag kommer ifrån finns det mycket droger. För att när jag bodde i Söderping så åkte man in hit jätteofta. Söderping, det är Söderköping. Ja, Söderping, Söderköping. Ja, ja. Alltså där, dit man åkte in hit. Efter ett tag så liksom började man ju skaffa sig kontakter här inne och åkte in hit. Så att alla i Söderping som knarkar har ju mestadels någon kontakt här inne och åker in. Och liksom drogerna kom in och ut. Även om det är en liten stad liksom. Så det är tyvärr nog inte så svårt även om man bor i en liten stad. Varför tror du att fler och fler unga provar narkotika? Har du någon teori om dig själv? För att det är väldigt många som tycker att det är spännande. Och det är många som köker ecstasy som när de går ut och får väldigt mycket positivt av det. Liksom. Och sen känner jag nästan ingen mer, om man säger, här ute i samhället som pratar speciellt negativt om det heller. Mm.
Och det jag tror den viktigaste insikten är och har varit för mig är att allt ligger hos mig. Att det är jag som måste ta ansvar för mitt liv. Att det är ingen annans fel. Det är liksom jag som får göra jobbet, om man säger. För när jag slutade att knarka, då var det mer för att jag kände mig tvungen och för att jag måste. Idag är det drogfri för att jag vill det. Idag känner jag inga måsten. Alltså att jag måste vara drogfri, jag kan inte dricka. Eller jag kan inte, inget sånt. Utan idag vill jag ju, för att jag mår ju så pass bra. Och jag är så pass nöjd med mig själv utan. Så att jag ser ingen anledning till att knarka. Det är mer kritiskt nu än vad det har varit på väldigt länge. Och risken är ju uppenbar att den situationen förvärras väldigt, väldigt fort eftersom vi ser hur attityderna förändras. Även om det är unga människor som då kanske inte själva ännu har prövat, så har man en mycket, mycket tolerantare inställning. Om min kompis vill droga sig, det blir upp till honom och så vidare. Det här ord som solidaritet och sådana här grejer. Kan man inte få tycka det då? Att om min kompis vill prova droger, kan man väl få göra det? Ja, jag kan inte hindra någon att tycka sådär, men det är ju väldigt osolidariskt mot kompisen att tycka sådär. Regeringen har nyligen satsat 325 miljoner kronor i kampen mot narkotikan. Björn Fries är den som bestämmer var större delen av pengarna ska gå. Och han tänker i första hand försöka förhindra att ungdomar testar narkotikan. Flera av dem som jag har träffat ungdomar, de säger att ja, men det är bara en tidsfråga innan det blir legalt med i alla fall marijuana i Sverige. Vi går mot en liberalisering. Stämmer det? Det tror inte jag, och jag hoppas inte det heller. Jag träffade en kille igår kväll, nämligen 19 år gammal, som är före detta tung missbrukare, 19 år gammal då, som just gav den här berättelsen för mig, att det började med cannabis, med lite rökning och så vidare, och slutade med amfetamin och heroin. Så att den resan, den får vi aldrig glömma. Och det finns ju de som driver den här linjen om att vi ska legalisera det med marijuana och cannabis, och jag kommer för egen del aldrig att acceptera det eftersom jag ser sambanden. Jag hade ju, eller har ju, man har alltid en bror, även om de är döda då, som för 10 år sedan dog. Han hade missbrukat narkotika i 20 år, företrädesvis amfetamin. Nu dog han inte i en klassisk överdos, men han dog kanske i ett av de vanligaste sättet att avsluta en missbrukarkarriär, förutom det, nämligen han tog livet av sig. Så att, och jag vet ju att han aldrig såg den bilden för sig, utan han hade ju alla drömmar om sitt liv och så här, och var en vanlig god, fin kille då. Så att det är klart att det har ju lärt en de yttersta konsekvenserna av det här. Jag kom i kontakt med hasch och marijuana när jag var 11 år. 11 år redan? Kommer du ihåg det första gången du... Ja, jag kommer ihåg. Jag blev blåst på några grejer, kommer jag. Eller någon snubbe som jag rökte med, så blev jag skit. Eller jag rökte en gång tidigare. Fast första gången man röker så brukar man inte känna så mycket, för man förväntar sig så mycket. Men du var bara 11 år då? Ja. Du vet, jag skulle kunna säga så här, jag vill helst aldrig mer ta ett blås på marijuana i mitt liv, om man säger så. Mm. Det vill jag inte göra. Men inte det är svårt då? Men bara samtidigt, nej, men det är det jag menar. Så samtidigt, alltså för mig, alltså som jag känner, mina vänner som jag umgås med idag, så där, de ser ju mig som att jag har slutat, förstår du? Mm. För jag röker inte varje dag på något sätt nu längre, förstår du? Mm. Men det kanske händer någon gång, liksom, förstår du? Jag menar, det kanske någon gång varannan vecka. Men du vet, man tar ett blås, liksom, förstår du? Mm. Förut att man rökte liksom joint efter joint efter joint efter joint hela kvällarna, liksom. Ja. Jag rökte, i slutet så rökte jag mellan 5 och 10 gram om dagen i 2-3 års tid. Alltså. Om ingenting görs när det gäller narkotika i Sverige, knark, om ingenting drastiskt görs, hur kommer det se ut här då om 5 år, tror du? Ja, det är svårt att säga, men det kommer inte så bra ut, liksom. Alltså på något sätt så amerikaniseras vi hela tiden. Och vi blir mycket mer likt Holland och Danmark. Och det är väl mer att kolla på de länderna ungefär vad som händer där. Det är väl ungefär det som håller på att hända här också. Alltså jag själv är chockad i dagens läge när jag ser ungdomar. Alltså jag ser ungdomar som, alltså jag träffade på en Bens lillebrorsa en dag som kanske är 15-16 år, för att köpa ecstasy. Jag tycker det, alltså i dagens läge, ungdomar de käkar ecstasy, de käkar rohypnol, de försöker, folk röker heroin vid 16-17 års ålder, och det tycker jag är fett skrämmande, alltså. Jag tycker det är skitäckligt, alltså. Ja, det är oroväckande. Därför att jag kan citera då vad chefen på Rikskriminalen, Walter Kjöge, en gång sa, att om vi inte kan få bukt på det här med ecstasy-användandet idag, då kan det betyda att vi kommer att ha en generation av idioter. Det är lite tillspetsat, men jag vill säga så här, att det finns mycket tänkvärt i den resonemanget, därför att människor idag, vi vet ju faktiskt att man kan få bestående hjärnskador. Och hur många av de här ungdomarna kalkylerar med det när man tar en tablett med en kul logo på? Tror du att det är möjligt att rensa, totalförbjuda, ta bort knark från inte bara rejfester utan krogar? Går det att göra ett narkotikafritt samhälle, tror du? Finns absolut inte en chans på denna jord, tror jag. Jag tror aldrig att man kommer kunna få bort droger helt och hållet.
Vad är du mest oroad för idag när det gäller narkotikautvecklingen? Jag är oroad över att vi inte ska få stopp på spridningen ner i åldrarna. Det ligger alla poliser varmt om hjärtat att få stopp på den nya rekryteringen. Sedan är jag oroad för nya droger som inte etablerar det här, typ ICE. Det kristalliserade formen av metamfetamin som är vanligt i Los Angeles hos Hells Angels och de här grupperna. Men ICE, vad är skillnaden mot de droger vi har idag då? Varför är det? Det är en annan form av amfetamin som man då röker. Amfetamin normalt sett kan inte röka. Men gör man om metamfetamin i kristallisationsform, då kan man elda på den och inhalera gasen som frigörs. Och då blir man totalt crazy. Då får man en drog som sitter i flera dygn och man blir väldigt våldsbenägen. Och det behöver vi inte. Vi behöver inte ha några kommuner som är mer våldsintresserade än de vi redan har. Droger kommer absolut bli vanligare. Det kommer komma mer och mer, och jag tror det kommer komma mer och mer olika sorters droger. Och det är lite skrämmande faktiskt. Det är lite skrämmande att gå ut och se hur mycket droger egentligen är. För öppnar man ögonen så ser man verkligen att det är sån mängd människor som tar droger. Så det är väldigt skrämmande faktiskt. Nu är det så pass socialt accepterat med knark i samhället att det förekommer överallt. Det finns företag där man på fredag eftermiddag skickar runt från någon arbetsplats en mailinglista där man får beställa helt enkelt narkotika. Det är helt okej, det är ingen som gör någonting åt det. Det finns där och man har accepterat det. Ja, du säljer döden till människor. Jag fördömer mig själv som har sålt narkotika, förstår du? Jag tycker att det varenda jävla... Jag träffar folk ofta som jag själv har sålt deras första röka till. Som idag är heroinmissbrukare. Och det är mitt fel, förstår du? Jag ligger och gråter om nätterna för det. Visst, det finns starka och det finns svaga människor. Men alla är svaga till slut av knarket. Det kan dröja kanske ett halvår, en månad. Eller kanske 2 år, 3 år, eller 4 år, eller 5 år. Men det går åt helvete någon dag. Nästa vecka kommer att handla om en av vår tids största folksjukdomar, fetma. Vi kommer att träffa John som väger 250 kilo och inte har kunnat gå utanför dörren på 7 år. De är för tjocka för Saab. Ulla och Ann-Kristin fick sparken och ersattes med unga, smalare män. Camilla lyckades med årets rekordbantning och blev reklampelare för en ständigt växande bantningsindustri. Se TV3 dokumentär nästa tisdag om de feta svenskarna. Strax pyjamas. Allting kan hända när 70% av de som går ut använder droger. Jag tror att många så här kändisar, artister, tänker så här typ, ah, men fuck it, jag kan göra det liksom. Jag är artist, jag är kändis. Det är inne nu med droger. Och det är inte bara bland kändisar det går runt droger, det är bland alla. Är du hundningssyken? Ja, som alltid. Antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. Det här är den plats i Sverige som kanske mer än någon annan förknippas med droghandel. Jag står just nu på Sergels torg i Stockholm och det är här vi är vana att se tunga narkotikamissbrukare hålla till. Men det finns en annan sida av narkotikan. Det handlar om yngre, om tonåringar som tar droger varenda helg och som ofta leder till tungt missbruk. Det finns också den sidan som handlar om det vackra folket, om så kallade kändisar och artister som tar narkotika. Det vackra, knarkande festfolket. Välkomna till TV3 dokumentär som ikväll ska handla om den nya knarkvågen. I den så kallade kändisvärlden förekommer en hel del knark. Men det är få som erkänner, om ens några som erkänner att de använder narkotika. En av dem som har erkänt och har sagt att han är beredd att berätta allt för oss, det är artisten Ken. Ken går in i rummet och svingar sina dreads. Ken har blivit lite av artist-Sveriges svarta får. Han har rökt marijuana sedan 11-årsåldern och skapat flera skandalrubriker. Bland annat har han gripits av polisen med narkotika i blodet och dömts för narkotikainnehav. Men hur är det idag om du röker? Då gör du det. Alltså jag röker väldigt, väldigt mycket fram till ungefär för 10 månader sedan. Så rökte jag väldigt, väldigt mycket. Eller typ ett år sedan ungefär. Och då sen när jag hade fått mina barn och sådär. När jag fick mitt andra barn så drog jag ner väldigt mycket på mitt rökande. Det händer ibland liksom. Det händer. Jag kan inte förneka att det inte händer. Men jag röker absolut inte lika mycket som jag gjorde förut. Vägen tillbaka. Jag är bränd och börjar drunkna. Gå tillbaka till dagen då allt börjar funka. Nu ska jag stå kvar för evigt. Grammyskalan. Enligt polisen så hade du marijuana i blodet när du greps. Efter slagsmål. Men så var det inte, säger du, eller? Jo, alltså, jag hade det i blodet. Hade jag. Mm. Men alltså, jag hade inte gjort någonting den kvällen. Det hade jag faktiskt inte. Och en av anledningarna till att vi var väldigt liksom, högljudda, det var för att vi söp bara. Liksom. Mm. Vi gjorde inget annat. Vet. Blandar man så brukar man inte ofta vara så där. Det är när man bara super som man blir så väldigt aggressiv. Och, liksom. Och jag känner att jag var det. Liksom. Jag var rätt aggressiv. Jag var full. Liksom. Jag var berusad. Med Grammyskalan. Ser man folk ta kokain? Ja. Andra droger där? Ja. Stora artister. Sveriges
Sveriges hopp, Sveriges musikelit. Lackningar, det är på allvar. Skit för pengar, tjäna och fredtal. Jag lärde mig att snatta innan jag var 10. Var beroende av tropa. Koka in ecstasy och marijuana, det är det mesta vis. Det vanligaste. Syra vissa också. Syra? Nu får du berätta för mig vad det är för något. Syra. En liten pappersbit med en droppe syra på som lägger på tungan. Mm. Och det här är vanligt då? Ja, till Sverige. Mm. Jag tror att droger är nog vanligare än musik bland musiker. Jag har suttit och rökt och gjort andra saker med schlagerartister. Förstår du vad jag menar då? Alltså schlagermänniskor, om man pratar om sådana typer av artister. Artister som i dina ögon kanske är... Om man bara tittar på mig. Du ser ut som en vanlig skolpojke. Precis, och det har jag alltid vetat. Så därför har jag aldrig varit rädd att någon skulle börja fråga mig om vad jag hade i väskan. Men hur gick det till då första gången du sålde? Vad fick du det ifrån? Den som jag brukade köpa av, han frågade mig om jag ville ha med någon gång. Om jag ville börja sälja. Det var någon kille du handlade av? Var det någon kompis eller skolkamrat eller... Nej, det är en kompis, om man säger så. Det är inte någon som jag kände sedan tidigare. Jag var aldrig beroende så, men vissa veckor kanske man rökte varannan dag eller mer. Och andra veckor kanske man bara rökte någon dag. Men märkte inte dina föräldrar det alls? Du bodde hemma vid den här tiden hos mamma och pappa. Ja, nej, de märkte ingenting. Jag tror att de blundade ganska mycket för signaler som sändes ut. Vilka signaler då? Men om man kommer hem och sitter och har världens uppsprängda pupiller och röda ögon och sluddrar och inte kan ta i gaffeln och kniven när man ska äta riktigt, så är väl det ganska tydliga signaler på att någonting är fel. Men jag tror inte att vuxenvärlden vill se det hos sina barn. Jag tror att de blundar för det. Så länge de kommer hem så tror jag att många struntar i hur de ser ut eller mår. Men det jag mest tänker på, det är om man... Vad som hänt med dem som man sålde till. För de har man ju tappat kontakten med helt. Du är rädd för att det kan ha gått snett för dem? Ja. Vad skulle du vilja säga till dem som är i den situation du var för ett tag sedan? Som langar idag på skolor? Jag skulle vilja säga att de inte bara ska tänka på sig själva. Utan vad som händer med dem de langar till. För de vet inte vad som händer. Folk kan snea. Speciellt om de säljer E. Folk kan torka ut och dö. Det är inte värt att tjäna liksom 100-150 spänn på en tablett till den killen om han dog för det. Det är ett jävligt litet pris för hans liv i sådana fall. Just antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. För jag levde... 24-åriga Alexandra missbrukade narkotika i 10 år. Hör hennes berättelse om en stund. Knivskuren och så. Så att jag tror att hade jag inte stoppat det där det tog stopp då, så hade jag säkert blivit jävlslagen. 24-åriga Alexandra som bor i Norrköping började med hasch redan i högstadiet. Men skolan upptäckte inget, trots att Alexandra gick ner sig mer och mer. När du tog studenten då, vilka droger använde du då? Nej, men då var det ju hasch och tabletter, bensin och amfetamin också. Det kom in då. Och ändå klarade du på ytan i alla fall gymnasiet? Ja, amfetaminet, det var inte så att jag gick på det varje dag när jag gick i skolan. Det var ju mer på helgerna, om man säger. Men hasch kunde jag röka på dagarna och så. Men det hade ju blivit så normalt för min kropp också. Så att det var inget, jag blev ju inte så... Liksom första gången jag rökte här så blev jag ju, kunde jag inte kontrollera mig själv, men det var någonting man lärde sig efter ett tag sen. Tabletter sa du? Vilken typ av tabletter? Ja, det kunde ju vara Sobril eller Rohypnol eller sådär, något som man blandade med alkohol liksom. Ibland. Eller tog efter att man hade tagit amfetaminet för att kunna sova och sånt där. Var det inte sprit i alla fall? Leon. Leon? Är det Leon? Alltså som Leon-filmen Leon eller vadå liksom? Vad menar du egentligen? Vad fan menar du med Leon? Ja, jag undrar också. Eller Leon. Att leendet ska vara på liksom. Leon. Kanske så då? Ja. Fan, det är, ja. Det är ju liksom... Det är liksom jag associerar till fria tolkningar liksom. Fria tolkningar. Leon. Fan, keep on smiling liksom. Ja. Fan, det tycker jag var ganska bra nästan. En bit hasch. Kallas för Braja i folkmun. Klippan hövding. Lite 60-talsstuk liksom. Det värmer, det är gott. Det är mysigt och fan, det är brunt liksom. Ja, så blir man god och glad. Blir man god och glad också. Nej, bättre kan det inte vara liksom. Enligt den senaste undersökningen har en av 10 elever i 9:e klass någon gång testat narkotika. Och då rör det sig oftast om cannabis, hasch eller marijuana. Men ecstasy är den narkotika som allt fler tonåringar börjar använda. Det är också den drog som mest förknippas med ravefester. En tablett som innehåller bland annat LSD och amfetamin, så kallat uppåt-tjack. Och det här gör också att man lurar kroppen att vara vaken i flera dygn i sträck.
Vanligt är att flera olika droger blandas. Alkohol, ecstasy, kokain och även heroin. Mattias tillhör ravekulturens inre krets. Varje helg så går han på olika ravefester. Vad tror du är de vanligaste fördomarna när det gäller ravefester? Jag tror de vanligaste fördomarna är att folk säger att det förekommer väldigt mycket knark. Och i och med att de använder just ordet knark så tänker inte folk på vilka droger det är. Utan jag tror många tänker på att det är ganska mycket tunga missbrukare. Alltså jag tror många tänker, när de hör ordet knark, då är det många som tänker på modell heroin och sådana saker. Fast jag inte tänker inte på det. När jag hör ravefest och knark, då tänker jag på ecstasy. Ja. När det gäller är inte ecstasy knark då? Jo, det är helt klart, helt klart. Men det är många som har, när man får höra knark och många tänker att det, de tänker knark, det låter så tungt. Och då låter det mer, det låter så väldigt, väldigt negativt. Men när man pratar om kanske ecstasy, det har ändå många hört som en drog. Men det finns ändå någonting positivt i det. Så ecstasy, det är ju ett mer positivt namn än om jag säger att jag har varit ute och knarkat. För det låter ju som att då har man börjat gå ner sig. Jag har alltid gått på rave, jag gillar den musiken. Så att redan från början så var jag i kontakt med droger, men jag sa ifrån och accepterade dem. Men i och med att jag hade provat nu så tyckte jag var så häftig känsla att få en sån bra fylla. Så jag drack lite alkohol en annan gång, 2 veckor efteråt tror jag, och tog en ecstasy-tablett. Skulle jag nämna vissa namn som jag vet är i princip drogberoende, så skulle det mörkläggas direkt. Men jag kan lova dig, om du skulle säga det nu, in i min kamera här, säga namn på kända offentliga svenska personer, så kommer jag visa det. Mm, jag vet. Därför jag inte säger det. För att om jag skulle säga det så skulle hela den intervjun falla. Och då skulle alla i Sverige se mig som en dum knarkande liten neger. Varför då? Bara för att de artisterna gör inte sånt. Förstår du? De artisterna, de gör inte sånt. Det ingår inte i deras natur. Men om det ingår i min natur, det ingår inte i deras natur. Så då är det bara jag som snackar skit. Men om jag säger att jag tror på dig, för det gör jag när du berättar det här. Jag tror säkert att du tror på mig. Och när kameran var av en liten stund, då sa du namnet på flera kända, väldigt kända personer till mig. Men du vill inte säga det när dina kameran är på. Nej. På Stockholms restauranger flödar knarket. En ny chockrapport visar att personalen på många krogar ser narkotikapåverkade gäster varje kväll. I kampen mot knarket har kändisarnas favoritställe, Spybar, infört stenhård övervakning av gästerna. Alla som besöker nattklubben blir skyddsvisiterade i entrén. Och det har vi som villkor för att få komma in. Och sen har vi ju kameror så att säga här uppe. Vi har 2 kameror. Det är en på den sidan, på vänster sida. Och sen har vi en på höger sida. Som gäst så kommer man in den här vägen. Och blir det alltså, man går igenom den här metalldetektorn. Och vad vi söker efter, det är vapen, om det går, narkotika. Fotomodellen och barendeltagaren Sara Thun kom från Lilla Fällingsbro i Västmanland direkt in i Stockholms drogliberala jetsetliv. Ja, men från det att jag flyttade från Fällingsbro då, så blev det ju att man fick en del inbjudningar till fester och man hamnade i VIP-rum ganska ofta liksom och var med i svängen, om man säger. Så man såg ju en del droger här i Stockholm. Det har blivit mer som, alltså man, istället för att dricka alkohol så tar man en drog istället. Ungefär lika vanligt, sen är det olika grupper. Och drogerna flödar ju i de grupperna där det finns mycket pengar. Om man sitter i ett VIP-rum så är det ju liksom skytteltrafik till toan. Det är ju så uppenbart att om 3-4 stycken går in på toan, liksom, det är inte så vanligt i vanliga fall. Liksom, så förstår man att ja, där händer grejer. Här är Spybars toalettkorridor. Vi börjar med herrtoaletten. Och du ser, det är öppet här, va? Det är bara för att vi ska kunna ha koll på så att det inte sker någon narkotikaförsäljning eller något annat. Vi har ju en kroggrupp och så som jobbar dolt civilt på krogen och även öppet civilt på krogen. Och vi ser det här varenda pass, att folk går in på toaletten, snortar kokain. 2 killar går in på toaletten, kommer ut efteråt, torkar sig om näsan, kollar så att det inte sitter någonting under näsan. Väldigt tydliga tecken, vi kan läsa av hur de sedan då beter sig ute bland de övriga gästerna. Och sen har ju du även den kameran där borta, va? Som är ganska dold. Det är den kameran. Så att alla som passerar den metalldetektorn får vi en hel bild på den personen. Ja, här har du bild. Så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. För jag levde... 24-åriga Alexandra missbrukade narkotika i 10 år. Hör hennes berättelse om en stund. Så att jag tror att hade jag inte stoppat det där det tog stopp då, så hade jag säkert blivit djävulslagen. 24-åriga Alexandra som bor i Norrköping började med hasch redan i högstadiet.
Men skolan upptäckte inget, trots att Alexandra gick ner sig mer och mer. När du tog studenten då, vilka droger använde du då? Nej, men då var det ju hasch och tabletter, bensin och amfetamin också. Vi kom in då. Och ändå klarar du på ytan i alla fall. Ja, precis. Amfetaminet var inte så att jag gick på det varje dag när jag gick i skolan. Det var ju mer på helgerna, om man säger. Men hasch kunde jag röka på dagarna och så. Men det hade ju blivit så normalt för min kropp också. Så att det var inget, jag blev ju inte så... Liksom första gången jag rökte hasch så blev jag ju, kunde jag inte kontrollera mig själv. Men det var någonting man lärde sig efter ett tag sen. Tabletter sa du? Vilken typ av tabletter? Ja, det kunde ju vara Sobril eller Rohypnol eller sådär. Alltså man blandade med alkohol liksom. Ibland. Eller tog efter att man hade tagit amfetaminet för att kunna sova och sånt där. Det här med droger och alkohol var någonting jag skyddade ganska mycket ändå. Så att jag var ju väldigt noga med när jag skulle gå hem. Alltså, så att de inte märkte någonting. Och ändå sköta det här yttre, gå till skolan och se till att man inte fick något lärare ringde hem och sådana saker. Mm. Men märkte inte lärarna i skolan någonting då? Nej, faktiskt inte. Eller ville de inte märka heller? Ja, ibland tror jag också att det är lite så. Att de inte ville märka eller också så märkte de faktiskt ingenting. Man blir ganska duktig på det där efter ett tag. Och är det människor som inte... har med droger att göra eller den bekantskapskretsen så är det ju inte så lätt kanske att se att någon är påtänkt påverkad. För att liksom, jag rökte inte så pass i skolan så jag har varit alldeles bakom flötet liksom då. Vad tror du hade hänt om du inte hade börjat på den här behandlingen? Jag tror nog faktiskt, antingen så tror jag nog att jag hade säkert varit sprutnarkoman. För att det var väldigt nära. Du tror det? Ja, det är nästan helt 100 på det faktiskt. Att jag hade varit sprutnarkoman och jag har säkert provat heroinet också. För jag har ju varit tur som inte har gjort det. Jag har ju levt med många heroinmissbrukare. Jag har ju varit väldigt nära människor som har missbrukat sprutor och heroin. Det var ju jättenära, alltså sista tiden bara. Det var ju bara en tidsfråga innan, om man säger. Så att, och jag var väldigt nyfiken på det, så det är jag helt 100 på. Eller också hade jag säkert varit död, tror jag. Om du jämför de senaste åren, är det lättare idag än för, säg, 7 år sedan att få tag på? Ja, verkligen alltså, absolut. Det finns så många i den här stan som vill liksom tjäna pengar på att sälja droger och... Men är det du kommer från en väldigt liten ort. Mm. Du liksom, tror att det är så på andra ställen också? Att det finns droger även om det är 12 000 invånare? Ja, i Södersjö. Alltså där jag kommer ifrån finns det mycket droger. För att när jag bodde i Söderping så åkte man in hit jätteofta. Söderping, det är Söderköping. Ja, Söderping, Söderköping. Alltså där, dit man åkte in hit. Efter ett tag så liksom började man ju saker speciellt negativt om det heller. Och det jag tror den viktigaste insikten är och har varit för mig är att allt ligger hos mig. Att det är jag som måste ta ansvar för mitt liv. Att det är ingen annans fel. Det är liksom jag som får göra jobbet, om man säger. För när jag slutade att knarka, då var det mer för att jag kände mig tvungen och för att jag måste. Idag är det drogfri för att jag vill det. Idag känner jag inga måsten. Alltså att jag måste vara drogfri, jag kan inte dricka eller jag kan inte, inget sånt. Utan idag vill jag ju för att jag mår så pass bra och jag är så pass nöjd med mig själv utan. Så att jag ser ingen anledning till att... knarka. Det är mer kritiskt nu än vad det har varit på väldigt länge. Och risken är ju uppenbar att den situationen förvärras väldigt, väldigt fort eftersom vi ser hur attityderna förändras. Även om det är unga människor som då kanske inte själva ännu har prövat så har man en mycket, mycket tolerantare inställning. Om min kompis vill droga sig, det blir upp till honom och så vidare. Det här ord som solidaritet och sådana här grejer. Kan man inte få tycka det då? Att om min kompis vill prova droger, kan man väl få göra det? Ja, jag kan inte hindra någon att tycka sådär, men det är ju väldigt osolidariskt mot kompisen att tycka sådär. Regeringen har nyligen satsat 325 miljoner kronor i kampen mot narkotikan. Björn Fries är den som bestämmer var större delen av pengarna ska gå. Och han tänker i första hand försöka förhindra att ungdomar testar narkotikan. Flera av dem som jag har träffat ungdomar, de säger att ja, men det är bara en tidsfråga innan det blir legalt med i alla fall marijuana i Sverige. Vi går mot en liberalisering. Stämmer det? Det tror inte jag och jag hoppas inte det heller. Jag träffade en kille igår, nämligen 19 år gammal som är före detta tung missbrukare, 19 år gammal då, som just gav den här berättelsen för mig att det började med cannabis och med lite rökning och så vidare och slutade med amfetamin och heroin. Så att den resan, den får vi aldrig glömma. Och det finns ju de som driver den här linjen om att vi ska legalisera det med marijuana och cannabis och jag kommer för egen del aldrig att acceptera det eftersom jag ser sambanden. Jag hade ju, eller har ju, man har alltid en bror, även om de är döda då, som för 10 år sedan dog. Han hade missbrukat narkotika i 20 år, företrädesvis amfetamin. Nu dog han inte i
i en klassisk överdos, men han dog kanske i ett av de vanligaste sättet att avsluta missbrukarkarriär förutom det, nämligen han tog livet av sig. Så att, och jag vet ju att han aldrig såg den bilden för sig, utan han hade ju alla drömmar om sitt liv och så här, och var en vanlig god, fin kille där. Så att det är klart att det har ju lärt en de yttersta konsekvenserna av det här. Jag kom i kontakt med hasch och marijuana när jag var 11 år. 11 år redan? Kommer du ihåg det första gången du... Ja, jag kommer ihåg. Jag blev blåst på några grejer, kommer jag. Eller någon snubbe som jag rökte med, så blev jag skit. Eller jag rökte en gång tidigare. Fast första gången man röker så brukar man inte... Med Grammyskalan. Ser man folk ta kokain, ja. Andra droger där? Ja, stor artist. Sveriges hopp, Sveriges musikelit. Lackningar, det är på allvar. Skit för pengar, tjäna och betal. Jag lärde mig att snatta innan jag var 10. Var beroende av tuba. Kokain, ecstasy och marijuana, det är det mesta. Det vanligaste. Syra vissa också. Syra? Nu får du berätta för mig vad det är för något. Syra. En liten pappersbit med en droppe syra på som lägger på tungan. Mm. Och det här är vanligt då? Ja, till Sverige. Mm. Jag tror att droger är nog vanligare än musik bland musiker. Jag har suttit och rökt och gjort andra saker med schlagerartister. Förstår du vad jag menar då? Alltså schlagermänniskor, om man pratar om sådana typer av artister. Artister som i dina ögon kanske är, förstår du, ger dig lite tårar när du går hem och sätter dig med din man och förstår du, framför elden. Och sådana typer av artister, förstår du? När de spelar in de där lådorna sitter de och knarkar, förstår du? Och vi pratar inte bara om artister heller, vi pratar om andra offentliga människor i Sverige som kanske inte just är musiker, fast ändå är väldigt offentliga, som håller på grovt mycket alltså. På fester där du alltså, är vi pratar om allt från, journalister till politiker, till ämbetsmän, till artister, producenter, allt. Som du har sett. Men samtidigt också, alltså, mm. jag kanske har sett lite mer av det än andra artister på grund av att mina vänner, många, alltså inte alla mina vänner, men många av mina vänner säljer droger i dagens läge, det gör de. Jag kan inte heller förneka. Förstår du? Många av mina vänner säljer droger, många av mina vänner, förstår du, hämtar in droger till andra folk. Kanske en vän, kanske en släkting. Det du hittar på vägen kan bli din väckning. Dagen kommer, njut av varje stund. Pumpa stereon och låt mig stanna en sekund. Skulle jag nämna vissa namn som jag vet är i princip drogberoende, så skulle det mörkläggas direkt. Men jag kan lova dig, om du skulle säga det nu, in i min kamera här, säga namn på kända offentliga svenska personer, så kommer jag visa det. Mm, jag vet, därför jag inte säger det. För att om jag skulle se det så skulle hela den intervjun falla. Och då skulle alla i Sverige se mig som en dum knarkande liten neger. Varför då? Bara för att de artisterna gör inte sånt. Förstår du? De artisterna, de gör inte sånt. Det ingår inte i deras natur. Det ingår i min natur, det ingår inte i deras natur. Så då är det bara jag som snackar skit. Men om jag säger att jag tror på dig, för det gör jag när du berättar det här. Jag tror säkert att du tror på mig. Och när kameran var av en liten stund, då sa du namnet. Mm. På flera kända, väldigt kända personer till mig. Men du vill inte säga det när dina kameran är på? Nej. På Stockholms restauranger flödar knarket. En ny chockrapport visar att personalen på många krogar ser narkotikapåverkade gäster varje kväll. I kampen mot knarket har kändisarnas favoritställe, Spybar, infört stenhård övervakning av gästerna. Alla som besöker nattklubben blir skyddsvisiterade i entrén. Och det har vi som villkor för att få komma in. Och sen har vi ju kameror så att säga här uppe. Vi har två kameror. Det är en på den sidan, på vänster sida. Och sen har vi en på höger sida. Som gäst så kommer man in den här vägen. Och man går igenom den här metalldetektorn. Och vad vi söker efter, det är vapen, om det går, narkotika. Fotomodellen och bara ser hur attityderna förändras. Även om det är unga människor som då kanske inte själva ännu har prövat, så har man en mycket, mycket tolerantare inställning. Om min kompis vill droga sig, det blir upp till honom och så vidare. Det här ord som solidaritet och såna här grejer. Kan man inte få tycka det då? Att min kompis vill prova droger, kan han väl få göra det? Ja, jag kan inte hindra någon att tycka sådär, men det är ju väldigt osolidariskt mot kompisen att tycka sådär. Regeringen har nyligen satsat 325 miljoner kronor i kampen mot narkotikan. Björn Fries är den som bestämmer var större delen av pengarna ska gå. Och han tänker i första hand försöka förhindra att ungdomar testar narkotikan. Flera av dem som jag har träffat ungdomar, de säger att ja, men det är bara en tidsfråga innan det blir legalt med i alla fall marijuana i Sverige. Vi går mot en liberalisering. Stämmer det? Det tror inte jag, och jag hoppas inte det heller. Jag träffade en kille igår också, nämligen 19 år gammal, som är före detta tung missbrukare, 19 år gammal då, som just gav den här berättelsen för mig. Att det började med cannabis, med lite rökning och så vidare, och slutade med amfetamin och heroin. Så att den resan, den får vi aldrig glömma. Och det finns ju de som driver den här linjen om att vi ska legalisera det med marijuana och cannabis. Och jag kommer för egen del aldrig att acceptera det, eftersom jag ser sambanden. Jag har ju, man har alltid en bror, även om de är döda då, som för 10 år sedan dog. Han hade missbrukat narkotika i 20 år.
företrädesvis amfetamin. Nu dog han inte i en klassisk överdos, men han dog kanske i ett av de vanligaste sättet att avsluta en missbrukarkarriär förutom det, nämligen han tog livet av sig. Så att, och jag vet ju att han aldrig såg den bilden för sig, utan han hade ju alla drömmar om sitt liv och så här. Och var en vanlig god, fin kille. Då. Så att det är klart att det har ju lärt en de yttersta konsekvenserna av det här. Jag kom i kontakt med hasch och marijuana när jag var 11 år. 11 år redan? Kommer du ihåg det första gången du... Ja, jag kommer ihåg. Jag blev blåst på några grejer, kommer jag ihåg. Eller någon snubbe som jag rökte med så blev jag skit. Eller jag rökte en gång tidigare. Fast första gången man röker så brukar man inte känna så mycket, för man förväntar sig så mycket. Men du var bara 11 år då? Ja. Du vet, jag skulle kunna säga så här, jag vill helst aldrig mer ta ett blås marijuana i hela mitt liv, om man säger så. Mm. Det vill jag inte göra. Men inte det är svårt då? Men samtidigt, nej, men det är det jag menar. Så samtidigt, alltså för mig, alltså som jag känner, mina vänner som jag umgås med idag, så där, de ser ju mig som att jag har slutat, förstår du? Mm. För jag röker inte varje dag på något sätt nu längre, förstår du? Mm. Men det kanske händer någon gång, liksom, förstår du? Jag menar, det kanske någon gång varannan vecka. Men du vet, man tar ett blås, liksom, förstår du? Mm. Förutom att man rökte liksom joint efter joint efter joint efter joint hela kvällarna, liksom. Ja. Jag rökte, i slutet så rökte jag mellan 5 och 10 gram om dagen i 2-3 års tid. Alltså. Om ingenting görs när det gäller narkotika i Sverige, knark, om ingenting drastiskt görs, hur kommer det se ut här då om 5 år, tror du? Ja. Det är svårt att säga, men det kommer inte så bra ut, liksom. Det är bra. Alltså på något sätt så amerikaniseras vi hela tiden. Och vi blir mycket mer likt Holland och Danmark. Och det är väl mer att kolla på de länderna ungefär vad som händer där. Det är väl ungefär det som håller på att hända här också. Alltså jag själv är chock. Det är intressant att man står flera timmar i kö för att komma in på krogen. Och när man väl har kommit in, då vill man ut så fort som möjligt. För det finns droger i bilar på utsidan. Droger i bilar på utsidan, kan du berätta om det? Ja, man dockar ju narkotika ofta på utsidan och då måste man ut och hämta nytt. Mm. Man kanske inte kan sälja till någon som vill ha, då måste man hämta i depån, skafferiet. Langare, det finns det hur många som helst. Och det är inte de här som går nere på Stureplan och helt, eller går nere på Plattan liksom och är helt neddrogade. Det är absolut inte langarna, utan det kan vara den finaste adelspojken. Eller vem som helst, det kan man aldrig veta. Har du någon gång hört eller själv blivit erbjuden i branschen, alltså från skivbolaget och så vidare? Förekommer det? Ja. Från skivbolaget också? Ja. Någon som har erbjudit sig att hämta koks eller? Jag åkte utomlands en gång. Mm. Så när jag fick nycklarna till hotellet i kuvertet så låg den liksom på som jag var. En sån som jag fick av skivbolaget liksom. Jag har hört rykten och jag vill inte tro att det är sant. Det som däremot tycker jag skrämmer mig lite, det är när vi tar upp såna här rykten med skivbolagen så blir de förbannade och ber oss fara till varmare trakter och inte lägga oss i vad problemen de har. Sen kan vi gripa den här artisten dagen efter då, ett sönderslaget hotellrum och möblerna ligger på gatan och tvn och alltihopa ligger i småsmulor nere på trottoaren och de liksom tvår sina händer och har inget ansvar. Visst har de ett ansvar. Kan man säga att det finns en stereotypisk langare? Hur ser en langare ut? Den typiska langaren egentligen är ju en kille eller tjej som själv använder droger lite lagom. Använder droger för eget bruk och delar med sig av sitt överskott. Langarna och de så kallade partyknarkarna är ofta experter på att visa upp en snygg fasad. Men ofta är det just en fasad. Det här är polisens bilder från en lägenhet i Stockholms finare kvarter. Här bodde en respekterad egen företagare i mediebranschen. Han var ung i 30-årsåldern och utåt sett ordningsam, men också haschmissbrukare och langare. Jag höll på ett halvår. Det låter som en kort tid, men jag knarkade väldigt intensivt. Jag har provat allt utom heroin. 26-åriga Kim tillhörde det vackra och så kallade partyknarkande festfolket. Under den här perioden så jobbade jag som fotomodell också. Och den största varningssignalen jag fick där var väl att jag tog en ecstasy-tablett en kväll och vaknade upp dagen efter, skulle på fotografering och var fortfarande hög. Jag åkte till jobbet, till studion och tycker att ja, det syns inte så mycket. Jag känner mig lite småfull, tänkte jag. Men alla där märkte det, som kring det stylisten.